igen! Vi ska koda lite till. Och eh, den här gången ska vi koda upp en alldeles, alldeles egen meny i dashboarden. Kors gulligt! Ni vet ju hur dashboarden ser ut. Den ser ut på det sättet och vi har våra grejer som vi kan göra där ute. Det jag vill göra är att lägga till en ny sak. De här dashboard, post, media, pages, comments, settings, tools och så vidare. Det där är ingenting som är hugget i sten. Det där är så det ser ut från start så att säga. Ni har säkerligen sett att det finns en del... Det finns en del teman som lägger till saker här ute. Jag ska visa hur vi gör det där. Så jag gör en ny mapp som vi kallar för Tre. Krille. Dash. Board. Menu Kopierar det här namnet. Och hoppar in i den katalogen. Och gör mig en ny fil. Som får heta sådär. Punkt .pop Och redigera den där. Nu ska vi göra ett plugin som gör den här grejen. Men. För att inte behöva tråka ut er alldeles för mycket med felskrivningar. Som vanligt så kan jag och kopiera den här biten text som vi har där. Markerar och copy på det där. Och sen så pasta in det där så slipper ni se mig skriva så hemskt mycket i alla fall. Eh, pluginet nummer tre är eh, inte Kriller Shortcode Lag utan Dashboard Meny. Och eh, länken till det där. Ligger den i någon buffert någonstans? Nej, verkligen inte. 3 Och... Eh, dashboard. Menu Där kan man läsa mer. Description på det här pluginet. Det vi vill göra är att eh, lägger till ett nytt en ny alternativ i dashboard. Så, versionen är ett. Och allt andra stämmer. Så, jag vill göra en... Ett action... En action hook Och den action som jag vill hooka på är att jag vill... Add jag har en... Det finns en händelse som heter Admin Menu. Och Admin Menu är en händelse som inträffar när jag drar upp min Admin-meny. Så den händelsen vill jag boka på. Så hur gör vi det då? Vi behöver en Function. Och Function är den som ska göra hela grejen och funktionen som vi vill göra heter ju Krille Dashboard Meny. Jag kan spara det där så länge. Jag brukar spara jätteofta när jag skriver saker och ting. Så. Vi vill göra oss en... Skapa en Top Level Meny. Och hur gör vi en Top Level Meny? Faktum är att det finns en funktion som heter Add Menu. Page som vi kan använda för det där. Funktionen Add Menu Page kommer att ge mig en ny toppmeny här. Vad vill vi den ska heta? Ja, då får vi skriva lite saker. Mina inställningar. Det får det stå på den där. Eh, vem ska den koppla till? Den ska koppla till mitt plugin exempelvis. Eh, vidare, vad är det för funktion som vi ska köra? Manage options exempelvis. Jag bara hugger till med saker och ting här. Och eh, vad är det för funktion som vi vill göra? Eh, ja, vad kan vi kalla den? Eh, bara kopiera lite text härifrån. Krille Dashboard Menu. Ja, vad ska vi dra till? Ah, det kan bli bra sådär. Krille Dashboard Menu. Och sedan ett annat bra namn på den. Krille Dashboard Menu Settings Page kan vi dra till med. Sådär. Ska vi ta och spara det här pluginet och se vad vi har gjort för någonting. Trycker på Plugins. Vi har en ny plugin som heter Krille Dashboard Menu. Vi aktiverade det där pluginet. Och ser att vi här nere fick nu mitt-plugin. Så om vi deaktiverar den här dashboard menu så ser vi att den där försvinner och genom att aktivera den där så får vi upp dashboard menu mitt plugin. Om vi trycker på den här så borde vi hantera vad som ska komma ut på liksom, den här stora ytan här. Men vi har inte skrivit någon kod för det så det som händer är att vi får ett felmeddelande. Funktionen Krille Dashboard Menu Settings Page finns inte. Nej, jag vet. Jag har inte skrivit den nu. Så på det sättet så kan vi då göra oss en ny, en ny meny här helt enkelt. Och till vår meny så kan vi ju göra undermenyer såklart. Vi har en page. Vi kan göra såklart eh, skapa undermenyer till denna. Och eh, undermenyer skapar vi ungefär på samma sätt. Vi säger Add, Submenu Page. Så det vi vill göra här är att skapa oss en ny sida för det där. Och eh, kan skapa oss en undermenysida här som eh, vi kopplar till. För det måste vi säga vad vi kopplar den till. Vi vill koppla den till den där, Krille Dashboard Menu. Eh, som ni kanske har sett förut så finns det en del plugins, en del teman som, som kopplar till eh, riktiga settings-sidan så att säga. Och Det du gör är att du gör ett litet plugin och säger att ditt lilla plugin ska kopplas helt sonika till den befintliga settings-menyn. Om du vill ha till exempel eh, lite tema options under eh, vanliga settings så kan du säga Add submenu Page och eh, koppla din submenu till den riktiga sidan så att säga. Vi kan väl lägga på lite mer text här om mitt plugin. Och efter det så ytterligare en text. Om. Man kan naturligtvis läsa i dokumentationen för att få reda på vad det är för saker som vi skriver här. Menu options ska det höra till. Eh, sedan, vad har vi mer? Dashboard Menu Mycket ctrl-c, ctrl-v kopiering här idag. Meny kan vara en eh, about-sida exempelvis. Så funktionen som vi vill köra heter About. Och Vidare. Eh, vad ska det där vara för sida? Vi kan ta och kopiera det här i vilt här. Huvudsaken är ju inte att, att, att det här blir rätt. För eh, vi ska ju inte göra det här. Vi ska inte använda det senare tänkte jag. Vi ska bara titta vad man kan göra här. Jag ser under mitt plugin så har jag nu fått eh, Om. Det var den sidan jag gjorde. Här är den första sidan som vi skapade och jag har fått en ny omsida här också. Så på det sättet så kan jag då skapa mig. På samma sätt som det under Settings finns saker. Så kan jag göra en egen mitt plugin och de här sakerna. Och Vad som då ska hända i de här det ser vi ju helt sonika på vad är det för någonting som vi gör i de här funktionerna? Till exempel om vi hoppar till eh, den här nya omsidan så förväntar den sig att det ska finnas en funktion som heter Krille Dashboard Menu about page. Om vi gör en sån funktion så kommer vi att, eh, att få den funktionaliteten i den. Vi kan väl ta och skriva det där <coughs> bara som ett litet test kopierar det där och så tar vi och gör en eh, funktion. Som heter precis det där. Och eh, här skulle man ju kunna göra lite roligare saker men vi skriver väl ut Hej i alla fall. Så någonting har hänt här i alla fall. <hör> och trycker vi på Ja, om knappen så står det hej där. Vi skulle kunna göra något lite roligare än att bara skriva ut hej. Men på det sättet i alla fall så kan vi då hantera vad som ska hända <kör> när man trycker på det här. Så det som finns i dashboarden här borta det är på inget sätt hugget i sten. Och på samma sätt som vi kan göra vad vi vill i Wordpress så kan vi även lägga till saker i den där. Jag har snabbkodat lite grann här när ni inte såg. Och eh, om vi tar och tittar på hur det såg ut och så tar jag och pastar in det som ligger i min buffert för tillfället. Så har jag nu lagt till tre stycken undersidor. Jag hade ju min startsida. Jag har lagt till en omsida, en hjälpsida och en uninstall-sida. Jag har inte skrivit funktionerna som hanterar det här. Men om vi reloadar sidan <kling> så ser vi under mitt plugin att det här finns nu omsida, hjälpsida och aninstall-sida. <hör> Vad som då händer <hör> När jag trycker på exempelvis hjälp, det har jag inte skrivit ännu. Den funktionen har jag inte gjort så mycket, har jag inte ctrl-v. Men på, på det sättet i alla fall så kan jag då göra mig en alldeles egen inställningsmeny borta i dashboarden. Och det finns ju tillfällen när det kan vara praktiskt. För det mesta ska jag säga så vill du inte ha. Egentligen så vill du antagligen under settingsmenyn lägga till en liten grej som har med ditt plugin att göra. Normalt sett så vill vi inte ha... Ja, om, om du har 100 plugins så har du 100 stycken olika grejer extra i dashboarden. Sån lång dashboardmeny vill jag antagligen inte ha. Men på det här sättet i alla fall så, så kan vi lösa det här med att lägga till saker i vår dashboardmeny. En väldigt vanlig sak som vi vill göra är att lägga till saker och ting under exempelvis settingsmenyn. Så jag tänkte vi tar och kikar lite på det där. Add Menu Page var ju den som vi använde oss av för att lägga till ny saker under vår meny helt enkelt. Och Det vi kan lägga till är ju massvis med olika saker som exempelvis Page Title, vad ska det vara för titel på den här undersidan och mycket, mycket mer såklart. Vi kan lägga till undermenyer som vi såg också och undermenyerna som vi lägger till. Vi såg ett exempel på det här i för en liten stund sedan om hur vi gör för att använda oss av den här Add submenu Page och eh, jag kan nog rekommendera att vi tar och kikar på hur man gör för att lägga till saker i en sån här undermeny. Och eh, i en sån här submenypage så vill vi ju ha lite olika parametrar som ni såg. När vi skriver Add submenypage så behöver vi ju ge den här funktionen en massa olika inparametrar och de vi skrev det är ju de som vi ser här framför oss. Så det var det som jag tänkte vi skulle gå igenom i den här i alla fall så vi fortsätter om en liten stund. Tack för mig.